I Faderns och Sonens och den heliga Andens namn är vi samlade ett helgmålsbön här i Motala kyrka inför den 11:e söndagen efter trefaldighet, då temat är tro och liv. Jag läser evangelietexten ifrån Lukas. Till några som litade på att de själva var rättfärdiga och som såg ner på alla andra riktade Jesus denna liknelse. Två män gick upp till templet för att be. Den ene var farisé, den andra tullindrivare. Farisén ställde sig och bad för sig själv: jag tackar dig Gud för att jag inte är som andra människor, tjuvar och bedragare och horkarar, eller som tullindrivaren där. Jag fastar två gånger i veckan, jag lämnar tionde av allt jag köper. Men tullindrivaren stod avsides och vågade inte ens lyfta blicken mot himlen, utan slog med händerna mot bröstet och sa: Gud, var nådig mot mig syndare. Jag säger er, det var han som gick därifrån rättfärdig, snarare än den andre. Till den som upphöjer sig ska bli förödmjukad, och den som ödmjukar sig ska bli upphöjd. Jesus använder sig av karikatyrer i liknelsen för att få fram sin poäng. Vi är alla helt beroende av Guds förbarmande, eftersom vi alla ständigt bryter mot Guds vilja. Detta var den ene i liknelsen helt och fullt medveten om, den andra inte alls. Det är lätt att tro att vi människor är som den ene eller som den andra. I själva verket är vi en blandning av de båda två i olika grad. Därför behöver vi ständigt påminnas om att Guds förhållande till oss inte är avhängigt eller bygger på vad vi gör och hur vi lever, utan att förhållandet bygger på vad Jesus Kristus har gjort. Gud har, som det står i söndagens episteltext, låtit hans blod bli ett försoningsoffer för den som tror. Men vad vi gör och hur vi lever har betydelse för allting annat. Vårt förhållande till oss själva, vår nästa och skapelsen. Därför spelar det roll vad vi gör och hur vi lever. Våra liv ska återspegla att vi är älskade av Gud, som också visat hur vi ska leva genom att ge oss ett exempel i Jesus Kristus. Låt oss be en av söndagens böner. Helige Gud, vi ber om ärlighet i vår tro och rättrådighet i våra gärningar. Hjälp oss att göra det goda vi vill, så att vår tro och din nåd speglas i våra liv. Genom Jesus Kristus, vår Herre. Amen. Ta så emot Herrens välsignelse. Herren välsigne er och bevare er. Herren låter sitt ansikte lysa över er och vara er nådig. Herren vände sitt ansikte till er och giv er frid. I Faderns och Sonens och den heliga Andens namn. Amen. Så sjunger vi psalm 289.